Nej men hej och välkommen tillbaka. Jag tänkte vi tar och kör lite exempel så vi visuellt på skärm kan se hur det ser ut när vi använder oss av olika taggar. Och nu är det då default utseendet som vi är och tittar på i en webbläsare. Olika webbläsare väljer att presentera taggar på olika sätt naturligtvis. Och eh, nu är det den webbläsare som jag använder för tillfället som kommer att visuellt presentera det vi säger på olika sätt. Vi kommer att prata lite mer om stilar i kommande delar i kursen men eh, vi kan väl säga som så att eh, hur visuellt en sak ser ut är beroende på vilken webbläsare man använder. Nu ska vi inte tro att det är fruktansvärt stora skillnader mellan olika webbläsare, men det kan vara bra att veta om att allting ser inte riktigt exakt likadant ut i alla webbläsare. Små saker skiljer, men det kommer vi till senare hur vi kan göra för att få saker att se uniforma ut. Nog om det, låt oss koda. Okej, vi hoppar in i kodmiljön och börjar titta på en vanlig tagg. En rubrik nummer ett. Vi sparar nu där och hoppar till webbläsaren och tittar hur det ser ut. Så där ser rubrik nummer ett ut. Vi kan väl göra en rubrik nummer säg, tre. Rubriknivå nummer tre. Bara det där och tittar hur den ser ut. Så här ser vi då att visuellt är det då en skillnad mellan rubriknivå nummer 1 och 3. Men vi ska inte riktigt tänka på hur det visuellt presenteras. För det använder vi senare andra saker till. Jag kan göra mig en p tag innehållande lite text. Lorem12 exempelvis. För att skapa mig 12 stycken lorem ipsum ord. Hur ser det där ut? Ja, på det där sättet ser vanlig text ut. Vi har olika mellanrum ovanför och under våra olika rubriknivåer. Vi kommer senare att se hur vi kan ändra sånt där. Vi tar och skriver en adress. Adressen till exempel förnamn, efternamn och därefter vill jag ha ett radbrytstecken. Hemmagatan 1, ett avbrytstecken Och 2, 3, 4, 5, staden. Så vill jag ha det. Tittar i webbläsaren och så där ser det ut. Visuellt kan jag se att det tycks ha blivit kursiv stil på vissa saker icke kursiv på andra och fetstil på en del saker också. Det här har att göra med de klassiska uråldriga stilsättningarna för hur vi stilade upp saker och ting på webben. Det här är en kvarleva ifrån den tid då det inte fanns stilmallar utan man använde olika HTML taggar för att berätta hur utseende skulle vara. Som sysslar vi inte med nu. Vi kommer till stilman vad det lyder. Hold your horses. Okej, okay, vi fortsätter efter vår adress. Låt oss säga att vi har ett uh, stycke text och stycket text lyder uh, Jag kodar i uh, Hypertext markup landgwidge. Jag kodar i Hypertext Markup Language. Det där var ju konstigt. Det där låter mer som en förkortning. Men ja, jag kodar i Hypertext Markup Language och Cascading Style Sheets. Okej, okay, det där var ju lite förkortningar och det kan vi förtydliga lite grann. Genom att använda av taggen abbreviation så kan jag göra det här. Om jag skriver AbR som är en förkortning för abbreviation. Abbreviation title är lika med och så kommer den här uh, saken som... Uh, skrev inte jag hypertext markup language? Jag tror jag gjorde det. Eller så missade jag det helt enkelt. Det har hänt förut också. Hypertext Markup Language vill att det där ska vara och det som ska skrivas ut ska vara HTML. På samma sätt Cascading Style Sheets vill jag inte att det ska skrivas ut heller utan vill använda mig av en förkortning. En abbreviation helt enkelt. Titeln på min abbreviation ska vara, nu kan vi ta snabbkopiera lite grann där. Den texten ska dyka upp och det är en förkortning för CSS. Och så kan vi ha en punkt med för att göra meningsbyggnaden rätt och riktig också. Sådär, jag kodar i, och här kommer då en abbreviation och texten som skrivs ut är HTML. Och sedan så kommer en ny abbreviation. Jag tror det blir tydligare om vi tittar på det där. Jag kodar i HTML och CSS. Så om vi tittar lite noggrannare här så ser vi att det har kommit understreck här. CSS och HTML är understrukna när jag drar muspekaren över. Då dyker förkortningen upp. Så när jag håller muspekaren över det understrukna ordet, då dyker förkortningens betydelse fram. Och på det sättet så kan jag använda taggen abbreviation för att visa att någonting är en förkortning för någonting. Vi kan börja med en annan text. En karateträning börjar alltid med att man ställer sig... Eh, så Jag är så dålig på att stava på japanska. Seiritsu. Så. Där. Sparar den där och tittar. Och reloadar sidan. En karateträning börjar alltid med att man ställer sig i seiritsu. Vad är det där för någonting? Jag har aldrig hört talas om ordet seiritsu. Då kan vi då lägga in en eh, liten översättning av det där. Vi kan säga att ordet seiritsu är egentligen japanska. Vi tar och eh, lägger till det där. Vi säger... Eh, vi gör den här Italic. Och så säger vi att det där är Language JP för japanska. Title för den där och nu kommer det en svensk översättning. Stå på en linje. Så där och nu har vi då lagt en förklaring till det där. I-taggen får vi flytta efteråt naturligtvis så att vi får ett stycke text som lyder En karateträning börjar alltid med att man ställer sig... Seiritsu står det där och förhoppningsvis så när jag sparar där och reloadar sidan så ser vi att ordet blev lite kursivt av sig. Vi ser att ordet är lite kursivt av sig där. Och när jag drar muspekaren över det ordet så får jag då reda på förklaringen. Stå på en linje står det på svenska. Och översättningsapparater kommer att bli nöjda för nu vet översättningsapparaten att det här var ett ord på japanska som betyder någonting visst specifikt. Vi kan väl dra till med ett litet citat också. En block quote. Nobody puts baby in a corner. Så där. Ett av de bästa citaten någonsin. Men det tycks vara lite felstavat det där. Putz borde väl vara ett T på. Men för att citatet ska vara korrekt så ger jag en uttag runt citatet. U-taggen betyder ett, ja, att någonting har missats här lite grann. Om vi tar och reloadar sidan så får jag en understrykning som säger att det där är antagligen felstavat. Det är ett citat men det är antagligen felstavat. Om vi tittar lite noggrannare på det där så ser vi att blockquoten blev inskjuten en bit ifrån hörnet till skillnad från de andra som inte är vidare inskjutna. Det är inte mycket marginal här vid sidan medan marginalen när det är just en blockquote blev något annorlunda. Spännande. Vi tar och fortsätter. Det finns fler saker som jag vill gå igenom här tänkte jag. Vi kan betona ord om vi skriver en p tag innehållande lite Lorem Ipsum ord på det där sättet. Så kan jag då betona till exempel ett par ord här. Jag använder EM-taggen för att betona. Jag får klippa ut den där och flytta den efteråt. Spara det där. Om vi tittar på webbsidan så ser vi nu att vi har fått vissa ord här har blivit betonade. Visuellt ser det ut som de är kursiva men det är egentligen ganska oviktigt. Det viktiga är att eh, att det är på något sätt betonat. Vi skulle kunna ta och kopiera den här biten för att snabba upp det hela lite grann. Byta ut våra EM-taggar mot strong-taggar istället. Så vi skriver istället för EM, emphasize, så skriver vi strong och tittar på hur det ser ut. Och då ser vi att emphasize-taggen gjorde det kursivt om vi visuellt tittar på det och strong-taggen gjorde det i fetstil om vi visuellt tittar på det återigen. Så vad finns det för fler taggar då? Eh, vi kan ju till exempel genomstryka ord. Låt oss säga att vi har en Lorem 10 här. Om vi nu vill genomstryka vissa ord så finns det då en tagg för att just genomstryka ord och den taggen heter s. Så om vi tar ett par stycken ord här och markerar med S-taggen och tittar på hur det ser ut. Så ser vi här att just ordet där nere eller de där två orden blev just genomstrykna. Så då kan vi genomstryka ord också. Hoppa tillbaka till början. Var är början? Där. Så vi kan genomstryka ord också eh, och sedan så kan vi till exempel säga att eh, Saab. Eh, nu kan vi ta en stor här. Saab 9 5. Hmm, 9 5. 5 ska ju vara längre upp än de andra. Ah, vi kan ta det där senare. Saab 95 tillverkades i Trollhättan. <clears throat> Från år 1995 till 2015 säger vi bara för något någonting så 9.5. Nu ska vi se här. Femman, om vi tittar på det visuellt så ser det ut så där. Saab 95. Ja, femman ska ju vara längre upp än de andra. Det finns faktiskt en tagg för det där. Taggen SUP. Taggen SUP gör att någonting kan Markeras, vad som man säger. Subtaggen gör att om vi har våran baslinje med text så subtaggen gör att den kommer lite längre upp. Vi tar och kikar på resultatet. Det tror jag blir smidigast. Här ser vi vad subtaggen gör. Subtaggen kommer att ta bokstaven och flytta den helt sonika längre upp. Så där har vi ett exempel på subtaggen. I kombination med subtaggen som flyttar längre upp så kan vi naturligtvis använda kompisbokstaven SUB som flyttar någonting längre ner också. Men förresten, 1995 gjordes den ju inte. Nej, det där var felaktigt. Jag skriver deltaggen för att markera att 1995 är felaktigt och sedan så lägger jag till en tagg. Jag lägger till ett årtal. Jag skriver min ins tagg som betyder insert. 1997 var det ju. Vi sparar och tittar på hur det där ser ut. Vi ser nu här att 1995 blev överstruket och 1997 blev då i understruken variant på den här. På det sättet så kan vi då använda taggar för att markera saker som har blivit borttagna eller tillagda i text också. Men vi tar väl och avslutar med svavelsyra. Svavelsyra är ju om jag inte minns helt fel H2SO4. H2SO4 är ju den som, som, som vi alla kände till beteckningen för just svavelsyra. Men tvåan och fyran ska ju befinna sig på en lägre nivå kommer vi säkerligen ihåg ifrån våra kemilektioner. På samma sätt som taggen SUP används för att flytta upp någonting än, så kan vi använda taggen SUB för att flytta ner någonting. Så jag skriver H2. SO och nu ska någonting flyttas ner igen så jag skriver sub -taggan. Så Sådär. H under nedåt tvåan SO och sen går det neråt igen fyra. Vi sparar och tittar på det där om vi tittar på hur det såg ut förut och hur det ser ut nu så ser vi då att Tvåan och fyran har blivit nerflyttade en aning så nu har vi H2SO4 precis som sig bör. Så... Det där känner ni var lite olika saker som vi kan göra med text. I bokens kapitel så finns det ännu fler saker som vi kan göra med text men med de här sakerna så kan vi markera ord på olika sätt och observera nu att det viktiga är inte att orden ändrade utseende i webbläsaren hur saker och ting ser ut det löser vi med CSS vad det lider. Men att vi semantiskt kan markera ord som ska vara till exempel överstrukna, borttagna, tillagda eh, adresser, quotes och så vidare. Att vi semantiskt gör det korrekt i HTML-filen. Det är desto viktigare. Jag tackar för mig och eh, lycka till med övningarna som du har framför dig nu. Hej då!